Hej alla och varmt välkomna till Smash 24 och välkomna hem till mig och vår utestudio. Under några veckor har vi här på Smash pratat om vårt tema hjärta för andra, och det handlar om hur vi kan visa kärlek till andra människor. Och vi har ju delat lite olika saker som man kan tänka kring det här, och det har ju varit tre teman. Det har varit dela, det har varit hjälpa och det har varit älska. Och idag ska vi prata lite extra om att älska andra människor. Och det här med att älska andra människor, det är något som Fred har tänkt på lite extra. Så över till dig, Fred. För mig är det att krama mitt husdjur Melvin. Ja, jag brukar skicka teckningar till min kompis Anneli som är vår granne. Man kan ringa sin kompis på FaceTime istället för att vara med den. Och man kan prata om vad man har gjort i helgen eller vad man har gjort i skolan. Och man ska vara hur långt du har kommit på din läxa. Tänk om vi har kommit lika långt på den. Och vi snart är klara. Och om corona är över kan vi leka igen. Och man kan skicka smileys som jag gjorde förut. Fast ibland när Sigrid var på en skidresa när jag var på dagis, så på en kväll så skickade jag en sån där pratsmiley med en hund. Vi två gillar hundar. Ja, det känns som att man liksom har gjort en glad, och man själv är glad. Trots att det står för mig. Tack Fred, så bra tankar som vi alla kan lära oss av. Nu ska vi återigen in i Bibeln. Zacchaeus var tullindrivare och vaktade porten vid ingången till staden Jeriko. Hans jobb var att samla in skatt varje gång som någon ville gå in i stan. Alla som passerade in genom porten var alltså tvungna att betala. Tullmännen var kända för att ta extra mycket betalt och behålla de pengarna själva. Därför var de inte omtyckta bland folket. De kände sig lurade av tullmännen. En dag kom Jesus till Jeriko och Zacchaeus ville inget hellre än att få en skymt av Jesus. Han hade hört talas om Jesus och han tänkte att han bara måste få träffa honom. Vi ska nu läsa en bibeltext från Lukas evangeliet, och vi kommer göra det genom att kolla på en film. Och kolla vad som händer med Zacchaeus hjärta när han får vara nära Jesus och känna att Jesus älskar honom. Han kom in i Jeriko och gick genom staden. Där fanns en man som hette Zacchaeus, och han hade hand om tullen och han var rik. Han ville gärna se vem denne Jesus var, men kunde inte för folkmassan, för han var liten till växten. Han sprang i förväg och klättrade upp i en sykomor för att kunna se honom, eftersom han skulle gå förbi där. När Jesus kom dit såg han upp mot honom och sa: "Skynda dig ner, Zacchaeus. Idag ska jag gästa ditt hem." Zacchaeus skyndade sig ner och tog emot honom med glädje. Alla som såg det mumlade förargat: "Han har tagit in hos en syndare." Men Zacchaeus ställde sig upp och sa till Herren: "Hälften av vad jag äger, Herre, ska jag ge åt de fattiga. Och har jag pressat ut pengar av någon ska jag betala igen det fyrdubbelt." Jesus sa till honom: "Idag har räddningen nått detta hus. Han är också en son till Abraham. Och människosonen har kommit för att söka efter det som var förlorat och rädda det." Okej, vad var det egentligen som hände här? Trots allt dumt som Zacchaeus hade gjort så ville Jesus ändå hänga med honom och lära känna honom. Genom att äta middag med Zacchaeus så visade Jesus att Zacchaeus var viktig för honom. Och när Zacchaeus fick möta Jesus kärlek så hände något i hans hjärta. Han som förut varit elak och lurat människor fick plötsligt upp ögonen för hur fel han hade gjort. I Jesus sällskap så började Zacchaeus hjärta att förvandlas.
Jesus kärlek hjälpte Zacchaeus att börja se på andra människor med samma kärlek. Zacchaeus fick sitt hjärta helt förvandlat när han mötte Jesus kärlek. Hur gör man då om man vill visa kärlek för andra och bli bättre på att hjälpa människor runt omkring en? Hur gör man för att få hjärta för andra? Ni ska få två bra tips. Bestäm er. Det första handlar om att man ska bestämma er. Och det är så enkelt faktiskt att man fattar ett beslut om att bli bättre på att dela med sig, om att bry sig om andra och hjälpa andra. Men även om man har bestämt sig så kan det fortfarande vara så att man misslyckas ibland och att det är svårt. Så därför är det andra tipset så bra. Ta hjälp av Jesus. När Jesus får vara med i våra liv, i våra tankar och i våra beslut, då får vi extra kraft genom den helige ande. Han som vi brukar kalla hjälparen. Och om vi ber Jesus om hjälp med att leva ett kärleksfullt liv, och så kommer han hjälpa oss med det. Vi förändras, vi får större kärlek till andra människor. Vad kan ni nu göra hemma för att visa kärlek till er familj? Här kommer Alfred med några väldigt bra tips. Tack Alfred, så bra tips. Nu ska vi berätta något för hela familjen, så jag lämnar över till dig Ella-Stina. Hej allihopa, vi skulle vilja tipsa er om någonting som vi kallar för Gud, min familj och jag. Det är ett enkelt underlag för hela familjen där ni kan följa upp söndagens undervisning tillsammans. Och vår önskan är att ni också ska kunna få växa i er tro tillsammans med det här materialet. Det innehåller 4 delar och häng med så ska vi gå igenom dem lite snabbt. I första delen kan ni läsa dagens bibeltext. I den andra delen hittar ni frågor som ni kan prata om. I del 3 finns en färdig bön som ni kan be tillsammans. Och till sist så finns det några konkreta tips på saker ni kan göra ihop. Och självklart så ska ni anpassa allt det här efter vilken ålder era barn är. Och ni hittar allt det här på våra sociala medier. Lycka till! Tack, så bra och viktigt! Nu är det dags för insamling och vi samlar in pengar till en skola i Burundi. Och för de här pengarna så köper vi höns. Du kan ge en gåva genom att swisha till numret som syns på skärmen just nu. Och tillsammans så kan vi göra väldigt stor skillnad för de här barnen på skolan i Burundi. Tack för din gåva. Till sist innan vi säger hej då så skulle jag vilja påminna om några viktiga saker. Har du något att be eller tacka för så gå in på vår hemsida hejsmash.se och klicka dig fram till Vi ber så ska vi se till att be för era bönämnen. Och behöver din familj hjälp med något så gå in på vår hemsida hejsmash.se och klicka på Vi hjälper så ska vi försöka hjälpa till. Glöm inte bort att lyssna på lovsångslistorna på Spotify och i dagens pysseltips så får ni veta hur man gör såna här fina tavlor. Och kom ihåg att prata med Jesus under den här veckan. Han älskar att få dela livet med er och höra hur ni mår och har det. Tack för idag.